sann stämma. Helt unik idol. Han kräver någonting som är känslosamt, som har mycket nerv, men som ändå har ett större maner i sin musik. Vi vet att Olle kommer briljera den här låten. Olles glänsarlåt är Everybody's Changing med King. Det är en jäkligt bra låt det här. Och tror juryn att jag kan glänsa med den, då ska jag göra mitt absolut bästa för att göra det. Semifinalen i Skandinavien går igång med Olle, Everybody's Changing. Olle, först ut med Everybody's Changing. Och nu får Olle stå här och vänta ett tag, för nu laddar juryn upp för vad de ska säga till Olle efter det första framträdandet. Och vad det blir, det får ni och ni veta efter en liten paus som vi behöver efter en sån pampig inledning, eller hur?